av bandet och i samband med det så förklarar jag den här fantastiska ungdomsvården i själva verket. Verket för Invig. Sådär, vi tackar Bengt för detta fantastiska tal. Vi ska väl inte säga så mycket mer än att låta vårt band här bakom oss fortsätta köra lite. Allt, men inte